4 i kvadrat roten ur. 4 i kvadrat det är 16. Så jag får här roten ur 16. Och roten ur 16 det är lika med 4. Det enkla sättet att se det här det är att jag ser någonting upphöjt till 2 och roten ur. Och då är det så att roten ur och upphöjt till 2 är inverser till varandra. De är varandras motsatser. Så därför kommer Ja, att komma tillbaks till utgångsläget om jag först upphöjer något och sen tar roten ur. Eller om jag har ett tal, tar roten ur och sen upphöjer. Så roten ur och upphöj till två, de tar ut varandra om de står på det här sättet. Så därför då i det enkla sättet att skriva här, det är bara att skriva 3,5. Annars kan jag faktiskt räkna ut, och det kan ju vara lite roligt, vad är det här talet 3,5 i kvadrat? 3,5 i kvadrat. Då kan man lära sig ett sånt här lite spännande sätt att räkna det här. Då gör man så att man tar den här siffran som står före kommatecken. Det är ju i det här fallet ett ental. Det kan ju vara eh, två siffror, alltså någon typ av tiotalssiffra eller hundratalssiffra. Men jag kvadrerar alltså den här siffran som står före kommatecknet. 3 i kvadrat som är 9. Och sen adderar jag de siffror som finns före kommatecknet. Och det här, I det här fallet så är det en trea. Och så lägger jag till 0,25. så 9 plus 3 plus 0,25 är 12,25. Så roten ur 3,5 i kvadrat är det samma som att ta roten ur 12,25. och Roten ur 12,25 det är 3,5. Och Det kan vi kontrollera också med hjälp av räknaren. Jag tar 3,5 och kvadrerar det. så kan vi se att det där stämmer. Det är 12,25. och Roten ur 12,25. Det är 3,5. Och Jag kan göra hela beräkningen i en gång genom att skriva så här. Så. Så är det också 3,5. Så. Här då, så det här blir 4 och det där blir 3,5.